Hej, det här är Katarina Mannheimer Ahlström från Academy Compassion. Och det har blivit dags att säga några ord om den minst sagt utmanande och märkliga tid som vi lever i just nu. Det finns väldigt mycket rädsla där ute. Det händer svåra saker, förfärliga saker. Samtidigt så är det många av oss som också känner en tillit och en tilltro till att saker trots allt kommer att bli bättre och kanske bättre än förr när vi är igenom detta. Att det skapar möjligheter till enhet, skapar möjligheter till compassion, närhet, gemenskap. Att vi helt enkelt öppnar våra hjärtan som ett resultat av detta. Så vi i Academy Compassion sällar oss till den sistnämnda skaran och tror att detta i längden kommer att kunna leda till en mer kärleksfull värld, där vi människor bryr oss mer om varandra och planeten. Tills dess tänkte jag prata lite grann om hur vi kan få hjälp att navigera genom den här svåra tiden. Och jag tänkte anlägga ett kvantfysiskt perspektiv här. För som kvantfysikerna säger så skapar vi vår egen verklighet. Vi skapar den med hjälp av den frekvens vi vibrerar på. Vi skapar den med hjälp av de tankar vi tänker. Vår frekvens är detsamma som vår utstrålning eller vår vibration. Begrepp som många har hört. Och den här är ytterst påverkbar. Så för att kunna hitta det här inre lugnet och tilliten och friden. Och den här sköna platsen inom sig där det är harmoniskt mitt i stormen. Så gäller det att försöka höja sin frekvens. Vi höjer vår frekvens på många olika sätt. Ett sätt att höja frekvensen på är genom att äta giftfritt och sunt, saker som kroppen mår bra av. Att inte stoppa i sig gifter. Då höjer vi frekvensen i kroppen. Ett annat sätt att höja vår frekvens är genom att förhålla oss positivt. Välja att se det vackra i livet. Välja att se det positiva. Välja att se andra människor. Välja att se omgivningen med välvilja. Komma från en plats av kärlek snarare än en plats av rädsla. Vi kan inte välja vilka tankar som flyger genom vårt huvud. Men vi har faktiskt ett val när det gäller hur många gånger vi vill tänka en viss tanke. Där kan vi styra. Där kan vi gå in efter att vi har ältat något. Ett bra tag så kan vi gå in och faktiskt bryta det medvetet. Att nej, nu räcker det. Nu tänker jag inte den här tanken flera gånger. Och då kan man rent magiskt börja tänka på något helt annat som det här inte hade hänt. Den makten har vi. Vi kan höja vår frekvens genom att välja miljöer som stödjer och lyfter oss. Vara i situationer och med människor där vi känner oss välkomna, trygga, hemma. Och där vi inte stöter på alldeles för mycket motstånd. För det är svårt att känna sig harmonisk om man hela tiden behöver kämpa i motvind. Så i möjligaste mån, välj miljöer som lyfter dig. Och ha positiva förväntningar på livet. Ha positiva förväntningar på framtiden. För det sätt på vilket vi förväntar oss framtiden kommer att vara avgörande för vad vi drar till oss och vilka handlingsmöjligheter vi tror att vi har. För det du innerst inne tror är möjligt kommer att avgöra vartendaste val du gör här i livet. Så det du innerst inne tror är möjligt, titta på vad det är. Och ett sista sätt som jag tänkte ta upp, som också hjälper dig att höja frekvensen, det är att ta reda på vad har jag för trauman, vad har jag för blockeringar, vad har jag för negativa tankar. Känner jag skuld eller skam? Vad är det för mörka saker inom mig? Sorgliga, mörka, tunga saker som jag inte kanske har velat ta itu med. Se dem. Lär känna de här delarna av dig själv. Läk dina trauman. Läk det som behöver läkas. Så kommer du också att stiga i frekvens. Och din utstrålning och din frekvens och din vibration kommer då att dra till sig
en motsvarande vibration som kommer att ge dig en helt annan typ av verklighet. Så vår verklighet avgörs av de tankar vi tänker kring den i väldigt stor utsträckning. Även om vi inte kan välja vår situation så kan vi alltid välja vår attityd och vårt förhållningssätt. Om det skulle finnas två operativa system inom oss och det ena är kärlek och det andra är rädsla, så kommer kärleken och det öppna hjärtat nu att vara så gynnsamt. Man kan nästan se oss människor som en sorts antenn som loggar in på en sajt eller en radiokanal i universum. Så det sätt på vilket du själv vibrerar kommer att avgöra vad du dockar in på, om man säger, i universums oändliga antal möjligheter. Så ta ansvar för din frekvens. Se till att du höjer den så mycket du bara kan. Och glöm inte att titta på allt du behöver titta på inom dig själv. Därför att det är jättesvårt att utvecklas som människa så länge som det finns en massa saker som vi inte vill kännas vid. Det går helt enkelt inte. Så bli bekant med dig själv. Ta reda på vad är det som pågår. Vad är det jag döljer för mig själv? Vad är det jag inte har tagit itu med? Vad är det jag innerst inne tror och tycker om mig själv som jag faktiskt inte har någon lust att hantera? Ta reda på vad det är. Läk det. Och därmed höjer du din frekvens. Tack så mycket. Hej då.